ett stad med husen i rad, 10 etager, bilavgaser, parkeringsplatser, 2 lekplatser, betong och asfalt, karrigt och kalt. Högt över marken ser mamma i parken sin pojke och flicka i form av små prickar. I ett garage står en bil som är fars. Den är alltid blank fast den var jämte pank. Hans illusion är en 500 000 som man får på stryktips och kommer upp på grön kvist. Så han ger direktören en spark ut i röven med slant i hand till fjärran land. Ingvar far om några dagar, men drömmen den slaknar och Ingvar vaknar. Han ser stelt på sin verklighet, ilar snabbt sen till arbetsplatsen. Som fan mest hela dagen i våldsam takt. Han får hjärtinfarkt, död vid 47, lämnar barn och fru. Han tar sina besvär upp till Sankte Per. I hans himla fabrik är allt sig lik. Svinga.